Här kommer ett lite mer konkret exempel på varför det är viktigt att förstå sina kunders behov. Jag arbetar ju bland annat med att designa hemsidor till företag, vilket många andra också gör. Det är ju fullt möjligt för mig att kommunicera precis det, att jag designar företags hemsidor. Men det är det ju också många andra som gör. Om jag istället undersöker min marknad, intervjuar kunder och potentiella kunder lite mer på djupet, då får ju jag en bättre förståelse för vad det är de faktiskt behöver. Det handlar om att ta reda på vilken nytta mina tjänster, det vill säga en hemsida, kan skapa. Med andra ord, vilket värde det ger mina kunder och vilken utmaning det faktiskt hjälper dem att lösa. I mina undersökningar får jag därför bra input till vad som behöver finnas med och vilket budskap jag behöver förmedla. Bland annat är ett vanligt behov när man ska arbeta online att bli mer synlig, men också att konvertera fler besökare till kunder. Det kanske inte ens är en hemsida man faktiskt behöver, utan det kanske räcker med Instagram och där adressera behoven. Därför är det jätteviktigt att jag känner till de underliggande behoven, annars kanske jag levererar en hemsida, men det fyller inte alls behovet som min kund har. Då blir upplevelsen definitivt inte så positiv.